Hotell Robertoni har fått ytterligare en gäst i form av Martin Persson från Hästveda. Hallå. Även kallad Sveriges värsta sångare. Absolut. Ja, så då får du faktiskt ta och sjunga. Och här. Sveriges värsta blogg, patekungenblogg.se. Du får faktiskt sjunga en låt om du har kommit hit. Nej, du får text för då. Vad text? Okay. I natt är jag din, i natt är du min, om du vill. Dra ner rullgardinen så hångnar vi. Ja, vad säger man? Skitbra Martin Persson in the house.